Välkomna allihopa. God morgon. Vad är det för datum idag? Det är ju den 6 november. Vad är det här då? 16:e, eller hur? 16:e. De här är så svåra. Vad är det för datum imorgon? 5:e. Imorgon, ja visst. Men igår var det ju 5:e. 7:e i 11:e. Som man säger, 7:e i 11:e eller 7 november. Vad är det här för datum då? 17:e. Det är datum. Om ni vill repetera datum, ni vet första, andra, tredje. I mål 1. Ja, det är i mål 1. Jag tror att det är, det har kommit kapitel 3, va? Jag fick upp det här igen. För jag vet att de är lite svåra. Det är kapitel 3, va? Jag hittar inte det nu. Är det kapitel 4? Nej, men kanske 4 då. Nesrin, hjälp mig. Hitta. Nej, det är kapitel 4. Här, sidan 95. Och jag rekommenderar att ni repeterar lite grann de här datumen eller ordningstalen. Eftersom en del av dem är ju lite svåra, eller hur? Och det är bra att kunna säga datum på ett korrekt sätt, va, så att folk förstår. Sidan 95. Om ni vill titta på det. På tavlan. Igår var hon sjuk och idag är hennes barn också sjuka. Min bror gillar pizza men han tycker inte om hamburgare. Prata tillsammans, två och två eller i grupp. Titta på subjekt och verb. Titta på huvudsatser. Titta på konjunktioner. Ni pratar lite tillsammans. Kanske 2 minuter. Ja, för dem. Inte då, de här. Okay. Han är också lärare. Han heter Stenove. Men vi kallar honom bara Stena. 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 Och han är lärare i matematik och i fysik. Förstår ni fysik? Ja. Matematik. Så om ni vill studera matematik här, så ni är läraren. Scott är lärare i engelska, som du vet. Och han är lärare i matematik. Har ni pratat? Okej. Så vi kan börja med att sudda det här nu. Vad är det? Mona, du kan börja. Igår tid. Ja visst. Tid. Varför? Ja visst. Subjekt, det där är en objekt. Objekt. Ja. Här då? Åka. Och visst, och ja visst, här har vi en konjunktion, eller hur? Konjunktion.
Objekt. Också. Det här är ju satsadverbial, samma som inte. Som ni, ja, det är satsadverbial. Det vet som inte, också, ofta, sällan. Kommer ni ihåg satsadverbial? Här finns många satsadverbial. Och jag vet, ibland så tar elever mobil och tar foto av dem. Här är inte, kanske, tyvärr, också. Så det är satsadverbial. Och sen kommer objektet där. Men vi tittar nu bara på subjekten och verben då. Så har vi konjunktion där. Så då förstår vi att det här, är det huvudsats eller är det bisats? Huvudsats. Ja, det är en huvudsats, eller hur? Huvudsats. Den här då, huvudsats eller bisats? Huvudsats. Det är också huvudsats. Det finns subjekt och verb. Och då förstår vi, aha, huvudsats. Så här är huvudsats, konjunktion, huvudsats, punkt. Så det är en mening med en konjunktion. Sheikha, kan du ta nästa? Lillebror, subjekt. Ja, visst. Gäller verb. Det är verbet. Och det här är ju objekt. Ja. Och sen? Men konjunktion. Ja, det är ju konjunktion också. Hon, subjekt. Ja, visst. Hackar verb. Ja, visst. Och sen kommer sats att verbial, inte om, och här är ju objektet då, eller hur? Så här ser ni också en huvudsats, konjunktion, huvudsats. Så nu, du skriver. Alla kan skriva sats. Sats att verbial. Det är ett satsadverbial. Satsadverbial. Ja, satsadverbial. Och ofta har man ju inte, det är också satsadverbial. Det är vanligt. Hon vill inte jobba på McDonalds. Eller, ja, visst. I undermening, inte tid. Nej, här finns inte tid. Och huvud, ja, det är också huvudsats. Också om jag skriver så här. Hon cyklar. Hon cyklar. Här ser ni att det är ett subjekt och ett verb. Det är också huvudsats. Men det måste finnas subjekt, det måste vara verb. Och sen kanske tid, kanske plats, kanske objekt. Absolut huvudsats och verb. Så vi fortsätter. Hon cyklar. Men på helgen. Cyklar, men på helgen promenerar. Subjekt och verb, konjunktion, tid, verb, subjekt. Så det är samma system hela tiden. Huvudsatsen måste ha subjekt och verb måste vara nummer två. Nummer ett kan vara subjekt, ni vet. Det kan vara tid eller plats. Så nu, du skriver två meningar med huvudsats, konjunktion, huvudsats. Okej? Okay? Bara skriver i din skrivbok.
huvudsatser. Och det är huvudsatser. Alla börjar, startar med subjekt, eller hur? Erika var 22 år 1961. Så de här är inte problemet, tror jag. Det här. Ja, visst. Subjekt, verb, satsa, verbial. De skulle gifta sig i september. För här är hjälpverb, huvudverb, infinitiv. Ja. De skulle gifta sig i september. Den här meningen är den presens eller är den i preterit? Ja, det säger hjälpverbet har... Det är för futuro. Nej, så här är preterit. Skulle är preteritum. Eller hur? I presens är ska. Så vi kan också säga meningen i presens. De ska gifta sig i september. De gick i Västberlin en lördag. Här finns objekt, verb, objekt, plats, tid. Och tiden kommer sist, eller hur? Ska vi ta det? Första plats. Första plats eller sista, ja. Och här då? De kunde inte träffas den 13 augusti. Den ska jag skriva, jag ska ta ner den lite grann. Här har ni subjekt och här är verb 1. Och vi ser att här finns ju också ett hjälpverb. Här måste inte komma satsadverbial. Subjekt, verb 1, sen kommer satsadverbial och sen kommer den här träffas den 13 och det skriver jag 13/8 för att vara snabbt. Polisen vill inte hjälpa Erika. Det är ju samma, eller hur? Ja. Polisen ville. Här har ni subjekt, verb 1. Sen kommer inte. Satsad verbial. Hjälpa. Det är ju verb 2. Erika. Den här meningen, är den i presens eller är den i preteritum? Den är i preteritum, varför? Ville. Hjälpverbet är preteritum. Vad blir meningen i presens, Barbara? Vill inte hjälpa Erika. Så verb 2 har alltid infinitiv, eller hur? Ja, ja visst. Erika tänkte ofta på sin familj. Och då blir det Erika tänkte ofta, det är nästan som satsar verbial på sin familj. Vi tittar på de andra då, de är ju lite... Här kommer ju meningar som börjar med tid eller plats. Tid efter bion. Efter bion. Efter dem hem. Eller hur? Ja.
Och nu gör vi ett försök med Jacqueline. Nästa morgon. Nej, nu är det Jacqueline. Kan du se? Nästa morgon berättade Erikas pappa något fruktansvärt. Ja, visst. Bra. Visst. Nummer 10, Hanan, kan du ta den? Ja. Rottenbest Berlin byggde man en mur. En mur, ja, visst, eller hur? Runt Västberlin plats, byggde blir verbet, och man är subjektet, och sen en mur. Ja, visst. På andra sidan muren, Mona. På andra sidan muren fanns i Herbert. Ja, visst. Här är ju plats. På andra sidan muren, verb fanns, Herbert är subjekt. Här då. 100 meter från gränsen, Nesrin. Vill du ta den? 100 meter från gränsen stod soldater. Ja, visst. Stod soldater. Bra. Och sen då? Vid övergången, Rayhanna, vill du ta den? Ja. Vid en övergång. Vid en övergång bodde Erikas mannen. Ja, visst. Precis. Bra. Samtidigt, Gdej, vill du ta den? Hade vännerna vissa. Ja, visst. Samtidigt hade vännerna besök. Eller hur? Och då, Kadri, vill du ta den? Den här, senare. Ja. Senare gick vänner ut. Ja, visst. Bra. Senare gick kvinnorna ut. Bra. Alia, vill du ha den? Eller Alia, vill du ta den? Ja. I huset bodde inte någon skidor. Någon, vad är det? Skräddare. Skräddare. Så då blir det i huset plats. Bodde. Inte någon skräddare. Sen var det slut, eller hur? Nej. Ja, konjunktioner. Ja, konjunktionerna också förstås. Och då ser ni ju här i exempel huvudsats, konjunktion, huvudsats. Isra, Erika och Herbert var kära. Och de planerade att gifta sig. Ja visst, det passar ju bra, va? Erika och Herbert var kära och de planerade att gifta sig. Nummer 2, Hadeja, kan du ta den? Erika bad om hjälp men polisen skrattade bara. Ja visst, Erika bad om hjälp men polisen skrattade bara. Kan du, Nasa, vill du ta nummer 3? Erika försökte gå självsäker. Men hon var livrädd. Ja visst. Erika försökte gå självsäkert, du vet, modigt. Men hon var livrädd. Men. Det måste vara men. Erika försökte gå. Förstår ni självsäkert? Självsäkert. Ja, säker på mig själv. Jag försöker vara säker. Men jag blir confident. Men inne i. Rädd, stress. Eller hur? Så därför blir det ju men. Hon var rådde för. Ja, just det. Men nu tänker jag hoppa till tjejer. Nummer 4. Hon var rädd. Hon var rädd för soldaterna. Soldaterna. Kunde skjuta henne. Ja visst. Hon var rädd för soldaterna
kunde skjuta henne. Inte annat. Nej. Nej. Det måste vara för. För betyder samma som eftersom. Ja. Så om ni tänker, hon var rädd eftersom soldaterna kunde skjuta henne. Därför måste ni ha för. Nu. Det var 20 meter till gräns och det kunde... Kändes. Det kändes. Kändes. Och kan du ha, men bättre än men. Ja. Det var 20 meter, men hon tänkte som 200. Okay. Ja, ja. Jackson, du får ta den sista. Är lika farligt med helvet, men hon saknade sin familj. Ja, hon var lycklig med helvet, men hon saknade sin familj. Ni förstår det ganska bra, eller hur? Ja, ja. Men vi pratar inte några bisatser idag. Jag sätter mig där eftersom jag behöver prata med olika elever. Och ni andra, ni kan jobba med mål 1. Eller repetera ord, eller prata svenska, eller det som ni tycker att ni behöver göra.